Lopp 8, det vinns av Azzurro. Här kommer Joakim Lövgren. Azzurro alltså vinner lopp 8. Tack så mycket. Blommor till Joakim. Som får hålla den här också. Grattis! Tack så bra. Vad var det här för prestation? Ja, vi varit inspirerade av Linder i förra loppet. Så jag tänkte att han kan jag. Vilka race vi har. Ja, verkligen. Det trycker det. Ja, som sagt. Det var ju du som bestämde tempot. Jo, men jag tyckte att jag har ju varit ute flera gånger med den här hästen utan att ha fått någonting gratis. Har jag suttit i ledningen så ska det tryckas på han. Har jag kommit utifrån så har jag inte släppt ledningen. Så att, jag tyckte det var dags att visa vad jag hade i den här hästen. Så att, ja, det var väl också en... Vi hade kört så pass långt så det fanns ingen anledning att backa då. Han är bra med andra ord. Han är bra. Ja. Hur var känslan 500 kvar då? Var den bra? Ja, alltså jag litar ju på honom hela vägen, annars har jag inte kört så här. Så att, ja, jag hade förtroende för honom. Spännande häst framöver. Ja, det är det. Stor häst. Det är bra hjärta, lungor igen. Och, ja, jag tror på honom. Stort grattis. Stort tack. Joakim Lövgren!